Ja, då ska vi börja. Se om vi kan komma igång. Ett varmt välkommen till sista samlingen i vinterkonferensen 2013. Visst känns det bra, inte att det är sista mötet, men att det har varit en bra konferens. Vad skönt. Det känns som om det har varit en god gemenskap och gott sår ute i lobbyn och på alla olika platser. Så det känns som varit bra dagar. Vid Bildas monter så ligger en sån här almanacka som vår kyrkoledare Lasse Svensson har målat för oss här. Det har han inte, va? Men han har fått med sig den hit, en låda med såna. Och dealen är den att om någon vill ha en sån här så lägger man 100 spänn i lådan där ute och tar en sån här. Och alla pengarna kommer att gå till projektet Insamling rätt till tro. Så ta med dig hem och lägg en hundralapp där, eller sätt in en hundralapp på rätt till tro. Kurt, hur funkar det nu med bussar och tåg och grejer? Logistikmaster. Ja, det finns ju de som funderar över det. Ska jag så svara. Ni som ska åka klockan 12 åker alltså tåg. Ni får plats på det ordinarie tåget. Men jag har pratat med SJ idag och fått dem att utöver de ordinarie stoppen så stannar de nere vid Kolsnäs. Så det gör det att det tar bara... Men ni ska ändå vara där klockan 12. Och Kolsnäs är alltså ut till vänster, direkt ner till höger, ner till järnvägen. Och där finns en perrong. Och där står man klockan 12, därför att det tar bara en minut för tåget att ta sig från Sunne station till Ingmor. Nej, inte Ingmor, där bor jag. Utan, jag börjar på bli trött tror jag. Utan till Kolsnäs. Okej. Och sen, ja, vad hade du mer fråga? Nej, det är bara raka spåret rätt ner alltså. Ja. Och sen då, ni som ska åka klockan 16, då kommer det 3 bussar hit. En buss som tar Kilsgruppen, ni som ska vidare mot Göteborg, och 2 bussar för er som ska till Karlstad och vidare mot Stockholm. Mm. Nu ska vi få information om trampolin. Jag heter Maria Fager och jag jobbar som lägersekreterare för Trampolin, som är Ekumenias riksscoutläger. Det kommer vara nu till sommaren i Lo utanför Alingsås 1-9 augusti. Och i våras så bestämde Ekumenias riksstämma att sätta som mål att 30% av alla er som är anställda i församlingar inom gemensam framtid ska vara med på lägret. För att vi tror att ni har väldigt mycket att bidra med all er kompetens, och för att det är en stor mötesplats där ni har möjlighet att få möta många barn och unga nästa sommar. Och 30% kan låta mycket, det är en utmaning, men vi tror att det är viktigt, för att när barn och ungdomarna är på lägret så hoppas vi att de ska få många möjligheter att på olika sätt möta kristen tro och fundera och kanske ta ett första steg eller ett steg till i sin egen tro. Och då är det så bra om ni som har scouter i era hemförsamlingar är där och delar deras upplevelse, lär känna scouterna och ledarna lite bättre. Och när ni kommer hem sen kan relatera till det, bygga vidare på deras erfarenheter från lägret och ha någonting gemensamt att stå på så att ni tar tillvara på deras erfarenheter. Det tror vi är en stor möjlighet. Och sen så vet jag att det är många av er som finns i församlingar där det inte finns scouter. Och då kanske man behövs bättre någon annanstans. Men vi hoppas också att många er också ska fundera över om ni kan och vill vara med på trampolin. För att bidra med det ni kan. Och det kan man vara på många olika sätt. Men som funktionär så finns det många saker man kan göra. För att få lite tips kan man titta i en av trampolinfoldrarna som ni har fått i konferensmappen. Där finns det lite förslag. Men tänk gärna bredare än så också och fundera på vad ni kan bidra med, för att
Tillsammans så kan vi göra trampolin till ett riktigt bra scoutläger som får betyda mycket för många. Jag heter Magnus Sternegård och jobbar på Ekumenia, precis som Maria. Och jag har fått möjligheten att få vara med också runt trampolin, vilket känns spännande. Jag är ingen scout, men jag ska få lära mig allt under den här veckan, hoppas jag. Så jag kommer vara en av deltagarna. Men jag kommer också vara med runt en kurs som vi har valt att kalla för andligt ledarskap bland barn och unga. Den ligger också i er mapp som ni får titta i. Och det här är ett unikt tillfälle för dig som ser dig eller vill vara en andlig ledare bland barn och unga. Vi ser ju att det finns enorma behov, både i våra församlingar men också utanför, för barn och unga att möta riktigt goda förebilder. Som ser, bekräftar och rullar ut mattan fram till Jesus. Och för att det ska bli möjligt så behövs goda andliga ledare som har perspektiv runt det man gör som församling. Som har en medvetenhet och tänker långsiktigt. Varför gör vi det här bland barn och unga? Vad vill vi göra? Hur gör vi det? Det är för dig den här kursen är till. Och några av de godbitar som kommer finnas med i den här kursen är att vi pratar om dig som andlig ledare. Hur kan du vara med och bidra? Du som är församlingsföreståndare, vad kan du göra? Vad handlar det om att bygga församling där barn och unga utgör kärnan som bygger framtiden? Vi kommer att höra lokala exempel på församlingar i gemensam framtid som arbetar på detta sätt redan idag. Med barn och unga som grunden. Vi kommer att samtala om förälderns roll i hemmet. Hur kan vi som andliga ledare utrusta föräldrar i sin viktiga roll att utrusta sina barn och berätta om sin tro hemma? Vi kommer att tala om lärjungaskap bland barn och unga. Vi kommer att få inspel från gemensam framtid som också är med på flera sätt i det här. Runt hur detta handlar om barn, unga och vuxna, församling. Allt hänger ihop. Kyrka för hela livet. Så det är några av de bitar som vi hinner med under det här dygnet. 6-7 augusti i sommar. Så ta chansen, du som har en församling där barn och unga är en självklar del. Kom med och fördjupas i det engagemanget. Men jag vill säga ännu mer till dig som finns i en församling idag som inte har barn och unga. Det här är ett unikt tillfälle. Att få ny inspiration och kanske en ny vision för församlingen. Hur kan vi bygga församlingen på ett sånt sätt så att de barn och unga som vi idag inte har får plats? Så att barn och unga som finns, som har behov och längtan och vill vara med, så att de ryms och känner sig sedda och bekräftade och får vara med och bygga församling. Det är det vi kommer att prata om. Så varmt välkomna med. Alla ni 30% som ska vara med på den här konferensen. Tack. Vi ska gå vidare och vi har haft många goda talare under den här konferensen. Och vi har haft ett antal talare som kommer från utanför Sverige. Och Ulla-Marie, hur ser det ut där egentligen? Ja, now I really would like you, our international speakers, to come forward. It's Emmy Wilson, it's Dan Engebertsson, Ephraim Smith, Dave Olsen, Ruth Harvey, I don't see Ruth, and Neil. Well, we'll get to them later on. And pass the message. We really would like to thank you all, including Ruth and Neil, for your sharing, for your warmth, for being so straightforward in your message, and we really appreciated having you here, and we want to send our blessings with you. And we also want to give you a small gift. You are in Sunne, as you know, in Selma Lagerlöf land. I learned the other day that when Selma Lagerlöf had the Nobel Prize around that time and afterwards, she was the
author in the whole world that was most translated after translating the Bible, actually. So she's really a well-known author from this little tiny place in Värmland. But this is a small gift for you to remember this conference, to remember us, and to remember that we share a lot in Christ. And this is Ruth. Happy to have you here. Can you bring this for Neil too? Yeah, I can't see him, so. But thank you so much, and God bless you, and Anders. Yeah, we would like to pray for you and the situation that you are in your home country. Så vi förenar oss i bön för våra vänner. And I will pray in Swedish. The heavenly language. Och Herre, vi tackar dig för vad vi har fått utav våra gäster som har varit här och delat av sina liv och av sina tankar och vad du har lagt ner i deras hjärtan, Herre. Vi tackar dig för den inspiration de har fått vara för oss, Herre. Vi tackar dig för den gåva de har varit i den här konferensen till oss, Herre. Herre, vi ber för de sammanhang de befinner sig i, för de olika miljöer och de olika församlingskonstellationer och allt vad det nu kan vara, Herre. Vi ber dig, Far, om din rika välsignelse över dem i deras arbete. Och vi ber dig, Far, att du ska fortsätta tala till dem, att du ska leda dem, att du ska låta din helige andes kraft få vara utgjuten över dem och genom dem, Herre. Vi ber här också om ditt beskydd när de ger sig iväg härifrån mot sina hem och sina hemländer, Herre. Och vi ber så i Jesu Kristi namn. Amen. Thank you. Lämnar vi över ordet och kanske bild också till vår samfundsledning. Varsågoda. Jag vet lite grann vad det handlar om att ordna konferenser. Jag vet att det är mycket som syns, en del på scenen här och i andra sammanhang. Jag vet att det är mycket som inte syns. Det sker bakom kulisserna med administration och med teknik och med konferensbyrå och med ekonomiska frågor, med logistik och mycket, mycket annat. Jag vet också att det är lite svårt att välja ut det här med vem eller vilka man ska tacka och vilka blir utelämnade. Men nu är det ju faktiskt så att Ulla-Marie Gunnar, Anders Marklund, Kurt Sandström får komma upp igen. För vi skulle vilja säga ett tack till er också med en liten bok ifrån Gemensam framtid, ifrån Ekumenia, ifrån alla oss som har varit med på de här fina dagarna i Sunne. Och jag föreslår att vi ger de här tre vännerna en varm och stor applåd. För goa i den åldern. Vi har
fått stora privilegiet att få avsluta på något sätt och knyta samman de här dagarna. Och det känns jättefint att få göra det tillsammans så här. Det känns jättebra. Vi har ju, jag har väl sagt lite sådär halvt på skämt, men lite på allvar också, att vi tre kyrkoliga har gjort en liten grov uppdelning oss emellan, där Sofia är den som tänker, Olle är den som skriver och jag är den som pratar. Och nu är Sofia inte här. Så vi får väl se hur det här går. Men vi vill uttrycka det verkligen till Sofia som möjligen ser detta på via webben, att vi saknar dig. Verkligen. Och det har märkts och hon fattas oss. Men det är bra att hon är hemma och blir frisk, för det är lite kvar att göra i år. Vi ska använda den här tiden, har vi tänkt, till att försöka dela med oss lite grann av dels våra tankar, men också hur vi som nationell kyrka arbetar. Och det är ju så att det är vårt främsta uppdrag som nationell kyrka är att stötta den lokala församlingen, för där levs evangeliet ut. Och vi vill så mycket som möjligt vara en resurs och en kraft och en inspiration för hur det arbetet kan göras och samordnas, och hur våra redskap kan bli ännu lite vassare där vi finns. Och då har vi en organisation för detta. Organisation låter ju rätt, kanske låter tråkigt. Och när man ser den här kartan så blir det inte roligare. Men så här ser, eller i alla fall såg för ett år sedan ungefär, det gemensamma framtidens nationella kansli ut, typ. Jag vet inte, går det läsa något av detta? Nej, vad bra. Går det urskilja att det finns lite cirklar här? Ja. Ni har ledsyn i alla fall, ja. Ja. Som ni ser då, så där uppe finns det tre stycken pluttrar, fyrkanter. Till vänster handlar det om regional kyrkoledning, i mitten där står det kyrkoledning och till höger står det administrativ chef. Men här då är de här två stora rutorna här. Jag känner mig som Kurt Olsson, men ja. Det är det som vi ska fokusera på, det som vi tror är det viktigaste för oss just nu. Den rutan till vänster där, det är också naturligtvis väldigt viktigt, men det handlar om de missionsarbetare som finns utsända runt om i världen, som ju också relaterar till den här rutan i mitten som är vår kärnverksamhet, där våra ledord ligger i mitten där som en matta eller som en bas, eller hur du kan uttrycka det. Sen finns det då sex stycken temagrupper som ryms då i det som är kärnverksamheten. Till höger här i den rutan så finns då tre stycken mindre rutor där det är stödfunktionerna, hur de är organiserade. Där finns det då en personalavdelning eller grupp, eller en enhet, ett sekretariat och IT, en ekonomienhet och en kommunikationsenhet. Och vi ska få framförallt stifta bekantskap med några utav företrädare för det som är kärnverksamheten och det som är temagrupperna. Så att ni vet lite grann, vad jobbar de med, vad gör de och hur får de dagarna att gå. Och då är det så här att vi har ju då tillsammans i kyrkkonferensen beslutat om en verksamhetsplan som vi ska se till att den genomförs. Och den genomförs på det sättet att alla de här enheterna, både stödfunktioner och temagrupper i kärnverksamheten, har skrivit ett kontrakt med kyrkoledningen där det står vad är det som ska förverkligas, vad är det som ska göras. Och där har ju också legat i uppdraget att det ska göras tydliga prioriteringar och att vi ska tydligt ha mätbara mål så vi vet när vi har så att säga kommit till vägs ände i de olika uppdragen. Och därför ska vi nu få lyssna lite grann till några stycken utav våra koordinatorer. Och vi ska börja med att bjuda upp Christer Delander som är koordinator för temagrupp Samhälle. Välkommen upp, Christer. Tack. Vad har ni i er arbetsgrupp prioriterat? Vad är det som kommer bli den stora utmaningen framöver? Det är väl de stora utmaningarna, får man säga. Mm. Alltså ett konferensbeslut som vi följer upp
och som är väldigt viktigt, det är fred och hållbar utveckling, hållbarhet. Att det satsas vi ganska mycket på nu, på olika sätt. Och utreder vad som finns, vilket material som kan ställas till församlingens förfogande. Det är ett viktigt område. Religionsfrihet är ett annat område som jag själv jobbat mycket med, som också är prioriterat och kännetecken för mycket av det vi arbetar med. Sen finns ju också den mångfaldsfrågorna. Vi har ju församlingar där vi har mer och mer även andra människor från andra kulturer som finns med. Och det måste vi också aktivt jobba med. Mångfald handlar ju också om generationer och uttrycksformer. Men inte minst utmaningen nu när det gäller andra kulturer. Hur får man i församling hjälp med detta? Liksom? Det låter jättebra att det, om när verksamhetsplanen är över om ett halvt år så är det fred. Men det, kanske inte, det är klart att vi bidrar ju var och en med detta, till detta. Och hur stöttas församlingen konkret? Alltså rent konkret, det kommer församlingar, ni kommer ni märka framöver här nu under året som kommer, att vi ser hur kan man starta studiegrupper, hur kan man engagera sig i de här frågorna, hur kan man jobba också konkret med fred i hem och församlingar och även engagera sig nationellt och globalt. Det kommer finnas material, det kommer finnas studiecirklar och möjligheter att engagera sig på olika sätt i det här. Och det kommer skickas ut information till församlingen hur man kan konkret göra. Och så finns det ju konferenser runt om som engageras, inte bara oss, som man kan inbjuda församlingar och medlemmar till. Hur många medarbetare är ni? Vi är 8 medarbetare i temagruppen samhälle. Mm. Och vi har ju internationellt område också. Eurasien, Europa och Centralasien. Just, kan du berätta lite om det? För där är ju den här lilla pilen där mellan missionsarbetare och kärnverksamhet internationellt. Ja, men det här med att vi har geografiska internationella regioner i våra temagrupper, det skapar ju jättestor frustration. Mm. Och kaos. Ja. Och det är helt underbart. Ja, nu. Det är ju underbart därför att jag ser det här att vi har internationella regioner kopplat till våra temagrupper. Jag brukar säga att det är Guds kofot att bryta upp vårt gamla tänkande och öppna upp för något helt nytt. Där vi ser att vi kan få impulser från och till våra systerkyrkor och internationella världen som kan göra att vi blir en helt annan kyrka. Vi blir en global kyrka. Det är inte bara kyrka i Sverige, vi är en global kyrka. Och Eurasien är en viktig del här, inte minst i samhällsfrågorna. Så det är jätteroligt att få fortsätta arbeta med samhällsfrågorna i Europa och Centralasien. Och att de kommer in till oss. Bra. Jättebra. Det ser du fram emot. Ja. Var du klar nu? Ja, typ. Ja, bra. Tack så mycket, Christer. Ja, han kan gott svara på. Då ska vi ha Thomas Hammar som kommer upp nu. Och Thomas Hammar, då ska vi se om vi hittar dig här. Församling. Där, lärjungaskap, där är du. Du får ta mikrofonen där. Ja. Thomas, berätta lite. Här, vi kan läsa några ord som står här förvisso, men det är ännu mer intressant att höra. Vad har ni prioriterat i ert kontrakt? Ja, det handlar ju både om det inre livet och det yttre livet, hur vi ska nå ut med evangeliet som ni ser här. Och vi har några prioriterade satsningar. Hur många av er beställde hem Jesus böneguide i juletid till era församlingar? Vad bra. Det var första häftet i en serie småskrifter som vi vill ge ut under 2013. Och vi ville gärna börja med honom som vi följer. Och sen kommer en serie häfter just om detta med lärjungaskap. Nu närmast så kommer ett häfte som Britta Hermansson har skrivit om hur man pratar Gud med människor i vår tid. Och sen också en praktisk handledning. Hur hjälper man människa som vill bli en kristen, som Karl-Olof Hultby har skrivit. Sen kommer de lärjungaskap, om församling och så vidare. De häftena kommer ni att kunna beställa hem till en väldigt liten peng till era församlingar. Det kommer information om detta på hemsida och även i magasinet Uppdraget. Det är häfte som vi på något sätt vill vara med och inspirera församlingarna att se framåt och se möjligheter. Att nu vill vi alla vara med och hjälpa till att vår kyrka får växa
både inåt och utåt. Det är en sak. Sen är det ju så här att de flesta, många församlingar av era församlingar har ju smågrupper. Men många har det inte, och många kanske har svårt för att få det att fungera. Vi vill göra en nationell satsning på livsnära smågrupper, som vi kallar det. Vi kallar det bönegrupper eller husförsamlingar hos en del av er. Men det här är en stor satsning som vi vill göra. Och vi har redan utsett och tillfrågat 20-tal inspiratörer som ska finnas i alla regioner, ungefär 2, 3, 4 stycken i varje region, som vill finnas till för era församlingar för att inspirera och vägleda. Inte bara som en liksom första träff, utan också som vill följa upp detta i era församlingar. Vi vet ju att de flesta växtförsamlingar i vår värld, det är församlingar som också har levande celler, småceller, fungerande hemgrupper. Och därför så vill vi göra en storsatsning när det gäller detta. Och vi hoppas att ni vill vara med på det här. Det kommer en folder ut nu under våren. Och i höst kommer de här inspiratörerna att finnas till hands för era församlingar att stötta och hjälpa er när det gäller det här. Det är Mattias Nev och Nomi Tönning som är koordinatorer, samordnare för det här arbetet. Och det här tycker vi känns väldigt viktigt. Det är någonting som kan få vårt andliga liv, inre liv och våra relationer både med Gud och varandra att få börja blomma. Sen är det så här också då att detta året så fyller faktiskt evangelistkåren som vi har haft i Svenska Missionsförbundet och Missionskyrkan i lång tid, 100 år. Det är alltså så länge sedan den första evangelisten kallades in i Svenska Missionskyrka. Och vi är glada att vi även har evangelisterna kvar i vår nya kyrka. För de har betytt så mycket för våra land och vår kyrka och våra kyrkor. Det här kommer att synas och märkas på lite olika sätt. En slags raket, trestegsraket. Det blir en jubileumshelg på Donse, första helgen i maj omkring det här. Sen kommer det också att bli synligt och höras och märkbart under kyrkokonferensen. Och sen kommer det att bli en konferens i november, 15-17 november i Nässjö. Där vi inte bara vill se framåt, bakåt, utan vi vill se framåt. När det gäller detta med evangelisation i vår tid och evangelistens gåva i synnerhet. Hur brukar vi den på bästa sätt? Evangelisterna har ju på många sätt gått i bräschen just när det gäller evangelisation. Och vi har ju sagt i vår nya kyrka att vi vill nu satsa utåt. Inte minst på platser där det är låg kristen närvaro. Och därför så kommer det under de närmaste åren att bli storsatsningar ute i vårt land, där vi vill försöka tillsammans med som jobbar i regioner och församlingar hitta möjligheter och vägar där vi kan storsatsa med evangelisternas hjälp och även med Våga Tro-team och annat. Va? Och, så det här känns viktigt att vi har samma tänk här och att vi vill tillsammans vara med och satsa för att nå Sverige med evangeliet. Sen har vi också i våran grupp något som kallas för Brobygge och Brommadialogen, som ni säkert känner till och som Nomi Tönning framförallt arbetar med och som vänder sig till andligt sökande människor i vårt land. Och det finns ju information att läsa om detta också. Men det jag vill avsluta med att säga det är att det har ju varit tydligt här under vår konferens att förutsättningen för allt arbete vi gör, det är bön. Att vi börjar där. Och det har poängterats många gånger. Och därför så skulle vi, inte bara i lärjungaskapsgruppen, utan även från kyrkoledningens håll och hela vår kyrkas håll, uppmana oss allesammans församlingar till bön för vår kyrka, för varandra och för de här olika satsningarna som vi ska göra framöver. Och vi föreslår
att vi under fasteperioden nu som kommer i februari, mars, har en böneuppmaning. Samla våra församlingar till bön, både för oss själva, för vår egen församling, men också för gemensam framtid, för alla de viktiga beslut som vi står inför inför kyrkokonferensen, och också för de här satsningarna utåt som vi nu, jag har presenterat och som vi andra koordinatorer ska presentera här, att vi verkligen når fram och att vi får bära frukt för Guds rike. Det var vad jag ville säga. Tack. Bertil Svensson, det finns ju ett någon slags internationell dimension som genomsyrar allt vårt arbete, men det finns också en särskild temagrupp som heter internationella relationer. Den ska du säga någonting om nu, Bertil? Ja, det ska jag göra. Och jag tänkte visa den här visionen som ju vi alla känner igen, hoppas jag. Och här är det ju så att det talas väldigt tydligt om fokus, om att det är Jesus Kristus som förvandlar, och jag skulle då vilja säga att det är världen det handlar om utifrån mitt perspektiv, så att säga. Det börjar med mig och dig och världen. Jag brukar säga att jag tror att den här har fått sin inspiration ifrån Apostlagärningarna 1 och 8. Mötet med Jesus Kristus och det har ett världsvitt perspektiv. Jag brukar använda den här när jag är ute i församlingarna, och därför att det handlar om hela världen, att förvandla världen, och våra kyrkor som har bildat gemensam framtid. Det internationella arbetet var en väldigt viktig del i historien, och vi tror att det också kommer att vara så i framöver. Nu ska inte jag predika för er, men gångna helgen så fanns ju en av texterna: jag ska göra dig till ett ljus för de andra folken. Det kan man fundera över vad det betyder i den nya tid som är. Vi har fått stor inspiration ifrån systerkyrkor här på vår vinterkonferens. Och vi har i gemensam framtid, vi har sett den här organisationsskissen, där redan talats om att det finns en internationella medarbetare i alla de olika temagrupperna. Och det vi gör i det internationella perspektivet, det är inget annorlunda mot det vi gör i Sverige. Utan det är en del av detta. Vi jobbar med lärjungaskap, med samhällsfrågor, med församling och så vidare. Bildning i det internationella också. Nu finns det ju då en internationell en temagrupp som heter internationella relationer. Och där vi är, det stod cirka tre personer. Vad är cirka tre personer? Ja, det är 3,5 ungefär. Fast egentligen är det naturligtvis 4 personer. Och alla mina medarbetare är här. Maria Brunander, Ruth Eliasson och Christer Gunnarsson, som är i den här internationella relationen. Vår viktigaste uppgift är att samordna det internationella arbetet och att utmana de lokala församlingarna i också att ta ett internationellt ansvar. Men sen har vi också då en internationell samrådsgrupp där vi samråder tillsammans med de regionsekreterare som finns. Och Gerard är ju, Willemsen är ju den som jobbar med Eurasien. Kimmy Konde, Peter Wernerlid jobbar med Afrikafrågor. Ulrika Morasan som finns i Thomas temagrupp lärjungaskap. Ulrika Morasan jobbar med Latinamerika och Mellanöstern, Nordafrika. I gemensam framtid så har vi sagt att till att börja med så tar vi över alla de internationella relationerna, de missionsrelationer vi har stått i. Nu är det lite svårt med färgerna, men den här bilden visar i alla fall de olika färgerna som säger att Missionskyrkan och Baptistsamfundet och Metodistkyrkan, de länder som har varit viktiga för oss i historien, så att säga, de bär vi med oss in i det nya. Både för att skapa igenkänning, men också för att visa att vi tar ett ansvar i relation till systerkyrkor
och att vi vill fortsätta att utmanas utav systerkyrkor i världen. Men egentligen är ju denna kartbilden en historia som på något sätt ändå bara visar att vi bär med oss detta in i det nya. Och här har vi då det som gäller gemensam framtid från 2012 och framåt. Där vi idag har väldigt många missionsrelationer. Och utöver de här relationerna så finns det ju relationer med många andra länder och kyrkor som vi också har med oss här på vår konferens. Därför att vi är en del av stora och internationella nätverk. Och därför så vill jag visa den här bilden bara för att tydliggöra att vi vill jobba vidare med de här missionskontakterna som betyder väldigt mycket för många människor i vårt land, i våra församlingar. Det skapar ett engagemang och vi kan ha möjlighet att tjäna på olika sätt i världen. Och det som jag vill säga utöver det här då, det är ju det att vi tror att det som har varit en viktig del i grunden för vårt arbete, det fortsätter in i det nya. Det finns stora och nya missionsutmaningar också i det internationella fältet. Några områden har vi särskilt sagt att vi vill fokusera på, som kanske är lite nytt och som också kanske förändrar en del av hur den här missionskartan kan se ut. Och det är Centralasien och det Mellanöstern, Nordafrika, där vi särskilt funderar över kan gemensam framtid betyda någonting i den nya situationen i vår värld. För att avsluta så vill jag bara säga att i internationella relationer och där vår viktigaste uppgift är att samordna och ge stöd till regionsekreterarna, en väldigt viktig del för det kommande året är att vi vill ta fram en ny, vad ska jag säga, prioriteringslista eller en prioritering för vårt internationella arbete. Och det vill vi göra tillsammans med er i församlingarna, medarbetare i Sverige, men också tillsammans med systerkyrkorna, att fundera över hur ska så att säga gemensam framtidsvärldskarta se ut framöver. Hur ska vi kunna stå upp för de missionsutmaningar som finns i vår värld? Och därför kommer vi under våren och under hösten framöver så kommer vi ha olika samlingar för att tydliggöra det här för oss själva och kunna se de utmaningar som finns. Den allra största delen, jag menar, den här delen, det här har ni ju sett om uppdraget som har skickats ut. Vi har haft särskilt fokus på Asien i år, eller under den här insamlingsperioden. Men det innebär naturligtvis att vårt gemensamma arbete, det är egentligen detta det handlar om. Det handlar inte bara om Asien. Den största delen, den allra största delen, är fortfarande Afrika och inte minst de våra Kongorepublikerna. Tack för att ni är med i arbetet, vårt gemensamma arbete. Jag är övertygad om att hundratals av våra församlingar, förhoppningsvis nästan alla våra församlingar, har varit en del av insamlingsperioden som inte bara handlar om insamling utan det handlar om bön och det handlar om engagemang för människor i våra systerkyrkor världen över. Därför att det är på det sättet att visionen är Jesus Kristus som förvandlar världen. Tack. Någonting annat som är väldigt viktigt för framtiden, det är att ni reagerar på den här konferensen i efterhand. Och är uppmärksamma på en utvärdering som kommer att skickas till er alla ifrån Bilda, studieförbundet Bilda. Det är väldigt viktigt inför kommande år och dagar att veta så att säga vad ni har uppfattat, vad ni tycker och vilka inspel som ni ger inför framtiden. Och dessutom en liten påminnelse och pålysning om alla dessa halsband som lämpligen återlämnas efter det här passet ute vid konferensdisken. Sen är det ju förstås så att ekonomiska frågor också är viktiga inför framtiden. Georg Olvik, koordinator. Hur kan
Hur kan insamling vara en del av gemensam framtids kärnverksamhet? Låter inte det lite märkligt det? Kanske. Offrande och delande har varit en naturlig del av vårt kyrkas arbete i över 100 år, och jag hoppas att offrande och delande kommer vara en naturlig del och nästa 100 år också. Jag skulle lyfta fram 2 stycken prioriterade områden. Egentligen har jag bara 1 prioriterat område, och det är att samla in så mycket pengar som det bara går. Och Lasse, han jagar mig jämt om detta, så ni behöver inte vara oroliga. Så är det. Nej, men det första jag vill säga är att vi vill att det ska gå så bra som möjligt för er där ute. Att era lokala insamlingar går bra, det är ett jättestort prio för er. Är ni duktiga på att samla in pengar till era lokala arbete, så kommer det rinna över också på oss centralt. Och då vill jag säga 2 saker i det. Vi har tagit fram en liten skrift som pratar om insamlingsteologi och glädjen i att ge. Skriften har också en massa tips och tricks om hur man kan förbättra sin insamling i sin lokala kyrka. Den kommer finnas för nedladdning på vår hemsida, och jag hoppas att ni använder den väl ute i era församlingar. Jag skulle också säga att ni får väldigt gärna ringa till mig eller kontakta mig och mina kollegor. När ni har frågor kring insamlingar, använd oss som konsulter. Fråga hur ni ska göra, hur kan man förbättra insamlingen på en söndagsgudstjänst? Och hur kan man göra? Använd oss som konsulter på kansliet. Det gäller inte bara insamlingsfrågor, utan det gäller oss alla, vi som jobbar på kansliet. Se oss som experter på det vi gör och det vi kan. Och använd oss ofta och gärna. Vi vill hjälpa er med detta. Och sen så, den andra prioriterade satsningen är också långsiktigt givande. I år blir det särskilda satsningar på kyrkoavgiften, den största delen kommer till er. Och den andra satsningen är också vårt autogiro som går till alla våra gemensamma ändamål, nationellt och internationellt. Sen är det jättemycket frågor jag får om sms och alla nya tekniker. Jag har flera samtal om dagen om detta, och det är på gång, och vi är väl rustade för att kunna ta hand om alla eras mobila plånböcker som är på gång. Det är nya lagar som har ändrats och kommit till, och det är en ny lag som kommer som gäller från med 1 februari. Och därför har vi väntat med den tydliga instruktionen om hur ni kan dra igång detta i era egna församlingar. Men på kyrkokonferensen så kommer det finnas en workshop kring detta som kommer ha hand om och prata om nya tekniker. Så antingen om ni kommer eller ni skickar en kassör, se till att vara med på den, så kommer ni få all den infon där. Det kommer finnas tidigare också, men där kommer vi faktiskt visa på hur allt detta fungerar. Jag tror jag nämner mig så. Bra, tack. Vi har ytterligare 2 koordinatorer som inte har varit uppe och visat sig i det här sammanhanget. Kan inte vi få upp er också? Per, det är du ser så frågande ut. Älsmarie, välkommen upp. Per Westblom, Älsmarie Karlberg, Per Westblom. Per, välkommen upp trots brallorna. Ni har ju synts på lite andra vid andra tillfällen, så ni får inte lika stort utrymme som de andra tog sig. Utan ni får säga något kort och jag håller i micken. Oj. Det hörs ju inte. Hur det gör det? Jo, min temagrupp som heter Församling har valt att prioritera den lokala församlingen. Det var väl fint. Det är som att fiska i ett akvarium och säga det i det här sammanhanget. Och mina kollegor kommer slakta mig sen. Men i alla fall så har vi snappat upp en liten formulering i verksamhetsplanen som heter församlingsutveckling, nya och förnyade församlingar. Man kan säga att våra prioriterade områden är applikationer utifrån den meningen, som handlar både om återplantering, församlingsgrundande, församlingsutveckling, vad ska det innebära i gemensam framtid, och kreativa uttryck. Men framförallt betoning på musik och dans. Tack! Vad bra. Älskar, jag förstår inte varför vi står på kampen här. Kom. Bildning. Ja, framför fler kvinnor här uppe. Bildning är ju någonting som ska gå tvärs igenom allting.
Så det vill vi ju alla att allting ska göra. Men om man ser det som en stödfunktion i det då, att hjälpa. Och vi står här uppe och säger att vi vill göra jättemycket och vi ska göra jättemycket. Det är inte vi som ska göra jättemycket. Vi ska hjälpa er att göra jättemycket. Och vi försöker förverkliga det vi har hört. Att ni har sagt att det behövs ute. Och era medlemmar har sagt att det behövs ute i församlingarna. Vi hittar inte på det här bara för att vi vill och vi har våra drivkrafter. Förhoppningsvis grundade i det vi får reda på ute hos er. Och det som har funnits i de regionala samlingarna som var inför förra verksamhetsplanen. Och det som kanske kommer att bli förhoppningsvis också till hösten. Någon form av uppstart i att finnas tillsammans med er och era församlingsmedlemmar i regionerna för att titta på vad ska vi göra framöver. För oss på bildning så handlar det ju om lärande på olika sätt. Hur vi lär som kyrka på det bästa sättet tillsammans. Hur vi kan gå vidare utifrån det vi lär. Det handlar om också utbildning förstås. TOS, våra relationer med folkhögskolor, med Bilda. Och i det har vi en bildningsutredning just nu som pågår och som ska lämna en rapport i slutet på den här månaden. Som ska ge oss lite indikationer också framåt. Hur använder vi våra bildningsresurser på bästa sätt? Det ser vi fram emot. Det handlar om omvärldsanalys, omvärldsspaning. Att i någon mån stötta er i det. Att utveckla församlingsarbete kring vad finns det för situation vi är i. Hur står vi i vår församling? Hur kan vi få verktyg att se omvärldsanalys i vår miljö, i vår kontext? Det kanske vi kan samla ihop verktyg för och bidra med. Och tillsammans med också Per och gänget därifrån församling arbeta med församlingsutveckling. Nog nu. Tack så mycket. Så har vi då också ju väldigt duktiga enhetsansvariga. Ni som finns här som enhetsansvariga finns, vi har Helene ju, Gör eller här va? Ja, de tankar mig. Helene kom upp. Det finns ingen mer enhetsansvarig? Nej, gör det inte. Det är inte så dåligt med dig. Men när du står där och göra vad du vill. Men så gör vi så. Jag tror att vi behöver nog stå upp med några minuter, några sekunder. Vi gör lite gymnastik. Ja, nu ser jag ingen som gymnastiserar längre, så nu får ni sitta. Nu har vi hittat Görel. Och Görel är ansvarig för, längst lite höger av din ruta där, Görel, kommunikation. Du får berätta lite om ert arbete. Ja, under, ni kan ju inte läsa det där, men det under kommunikation så står det opinion. Identitet, grafisk form, sociala medier. Men allra mest tror jag att ni kommer i kontakt med oss, gissar jag, genom hemsidan som vi har jobbat en hel del med. Den är inte färdig, den är under utveckling, det som kyrkan självt. Vi tar ett steg i taget, men vi tror att den nya hemsidan kommer att bli en bra kanal för oss alla och mycket mer interaktiv än den har varit tidigare. Och med många olika, kan man säga, uttryck och möjligheter. Så att hemsidan är ett stort nytt redskap som vi satsar mycket energi på. Vi ger ju ut också ett medlemsmagasin som jag hoppas att ni alla har sett. Som vi pressade ur oss under hösten. Och vi kommer att slipa på det. Men det kommer ju att handla väldigt mycket om det som är på gång.
och sånt som vi tycker att vi vill dela med oss av, berättelser från er om vad som händer i Nya kyrkan. Och nyhetsbreven får lite annan form. Vi gör ju också, som ni vet, då, den här böneguiden och andra saker som vi tänker kan vara till stöd och nytta. Vi jobbar också nu med planer kring hur vi ska närvara vid olika offentliga sammanhang, som till exempel Almedalen. Ja, det finns ju väldigt mycket att säga för en som gillar kommunikation, men en viktig sak till er är ju att vi hoppas att många av er rekryterar och inspirerar någon i er församling som kanske har hand om hemsidan eller församlingsblad eller är road av kommunikation. Vi önskar väldigt många församlingens kommunikatörer som vi kan bolla saker med, så att vi vet, gör vi rätt saker? Kan vi göra bättre saker för församlingarnas liv? Så att tipsa någon i er närhet om att bli församlingens kommunikatör. Den 8 maj kommer vi ha ett möte och bygga ett nytt nätverk av alla dessa, hoppas vi, goda kommunikatörer. Tack så mycket, Görel Byström Jarland. Vad bra. Då ska vi ta nästa enhetsansvarig. Varsågod, Helene Åkerman. Tack. Jag heter alltså Helene Åkerman och är enhetsansvarig för den enheten som heter Sekretariat IT. Det är lätt att tro att det handlar om att vara sekreterare till de andra som jobbar på kansliet och att se till att de har datorer och telefoner. Så är inte fallet. Vi gör det också, men det är bara en liten del. Väldigt mycket av det jobbet vi gör på vår enhet är för er också. Att vara ett stöd för församlingarna på olika sätt, på olika områden, med de administrativa frågorna. En viktig del i detta, som dock inte är möjligen så administrativ, det är kyrkokonferensen. Ansvaret för att organisera, så att säga, kyrkokonferensen ligger på enheten Sekretariat IT. Och det är egentligen därför jag står här nu. I år är kyrkokonferensen den 9-12 maj. Och de av oss som har längtat efter Värmland kommer få möjligen något av vårt lystmäte detta år, för vi återvänder till Karlstad då. Lite längre söderut, men ändå Värmland. Karlstad CCC och Lövbergs Lila Arena är bokade för våra arrangemang, och vi hoppas att vi ska kunna rymmas bra där. Följa, möta, tjäna och lära kommer vara centrala begrepp även för kyrkokonferensen. Och jag har förstått här idag att jag besitter i det här fallet viss åtråvärd kunskap. För jag vet nämligen var de kommer ifrån. Är ni nyfikna? De fyra ledorden finns ju i strategisk plattform och verksamhetsplanen. Och de hamnade där som någon sorts koncentrat av de regionala mötesplatserna som var förra hösten. Utifrån de samtalen som vi förde på över 20 platser med ett ganska ansenligt antal personer i vårt samfund, vår kyrka, så blev de orden synliga. Det här är det som vi alla, församlingar, medlemmar, medarbetare, önskar ska prägla den nya kyrkan. Då känns det ju naturligt att de får prägla en sån här konferens, och det känns naturligtvis lika naturligt att det också får vara en del av kyrkokonferensen. Vi har en styrgrupp för kyrkokonferensen, en nationell styrgrupp. Därför sitter det representanter från kanslipersonal, från lokala grupper, utifrån olika kompetenser. Styrgruppen har som mål för kyrkokonferensen att det ska bli en möjlighet att, förutom förhandlingarna då naturligtvis, prata tro, berätta tro, dela tro och inte minst lära känna varandra och skapa relationer mellan oss som individer. Själva kyrkokonferensen har ännu inget namn. Det är ju välkänt att det här med namn kan vara komplicerade frågor.
Men vi har möte på onsdag och då kommer vi att bestämma ett namn. Vi hade ett bra förslag, men så kände vi när vi hade sugit lite på det att nej, men kanske ändå att vi ska fundera ett varv till. Så vi funderar ett varv till innan vi säger om det blir det vi redan har tänkt eller om vi har kommit på något bättre. Men väldigt tydligt är i alla fall att när vi nu är i Värmland, vi har väl anat något av det de här dagarna också i en del av programmen som har varit, så är berättandet en väldigt central del av den värmländska jagkänslan. Vi är ett berättande folk, vi som är värmlänningar. Och att berättandet får bli en stor del av konferensen, det känns självklart. Det är inte bara Selma Lagerlöf och Fryxell, utan en hel del annat, delvis välkända namn, men även en stor del av identiteten hos flera, i alla fall, jag ska inte säga varje, men flera av individerna som räknar sig som värmlänningar. Så det kommer prägla konferensen. Vi har ett intensivt arbete de kommande 4-6 veckorna, skulle jag vilja säga, med att forma konferensen. Hur den ska se ut, vad ska finnas med i konferensen, hur hjälper vi varandra till goda samtal. Och vi jobbar med det här i många grupper för att planera seminarier och hur det ska se ut, gudstjänster, kvällsprogram och en hel massa annat. Det finns grupper på kansliet, det finns väldigt ivriga och arbetsvilliga grupper i Karlstad, och vi samkör oss så att säga i vissa av grupperna och delar upp oss i andra utifrån vad som är praktiskt. Igår gick motionstiden ut. Jag hade min liksom julledighet ända fram tills jag åkte till Sunne i måndags morse. Så att ni förstår kanske att jag inte riktigt har hunnit läsa igenom alla mina mejl. Jag vet att jag har en hel del motioner där. Det kan säkert vara så att det ligger några i pappersform på mitt skrivbord också när jag kommer tillbaka till Alvik på måndag. Jag har därför inte full koll. Men jag tänker ge några exempel på vad vi har fått in motioner om i alla fall. Och det handlar om så vitt spridda saker som ursprungsbefolkningar, Mellanösternfrågor, regionerna och barnkonventionen. Och blir du då inte orolig om du inte hörde det som ni har skrivit motion om, för jag har som sagt inte kollat igenom allt, men det jag har koll på är de här bitarna. Vi jobbar mycket i den nationella styrgruppen med tillgänglighet. Det första man tänker på när man säger tillgänglighet är förmodligen att man ska kunna vara med även om man inte ser så bra, inte hör så bra, har lite svårare än de flesta andra att ta sig fram eller behöver ett utrymme att dra sig undan för att klara av så intensiva dagar. Vi jobbar mycket med de frågorna. Men vi jobbar också med de frågor som rör tillgänglighet för alla. Det som också kan bli en fråga om demokrati. Och ni som eventuellt råkar höra till den här gruppen som jag tänker ge som exempel nu, ni får ursäkta. Men vi jobbar faktiskt mycket med att fler ska komma till tals, kännas att de har ett utrymme, kan törs tala eller göra sin röst eller åsikt hörd på något sätt. Men så att i alla fall blir fler än män över 60 som märks i konferensen. Jag är mellan varven plågsamt medveten om att vi inte alltid lyckas. Men tro inte att det är för att vi inte bryr oss. För det är det inte. Vi jobbar jättemycket med de frågorna. Det är inte alltid så lätt bara när man ska få 2000 personer att samsas och tycka samma och vara nöjda vid samma tillfälle. Det tror jag säkert att ni kan förstå. Men vi jobbar jättemycket med det. Och jag kan inte låta det här tillfället gå mig ur händerna. För jag inser att jag nu har en enorm kontaktlina in till en oerhörd kompetens. Så även om jag har många mejl att gå igenom nu efter först viss julledighet och sedan vinterkonferens, så vill jag väldigt gärna ha fler. Har du idéer på hur vi gör det här på ett bra sätt som du ändra peppa oss att utveckla något som du redan har varit med om, eller tycker att det här kan man göra på ett mycket bättre sätt och jag vet hur, så var då inte blygsam, utan mejla mig och berätta det, för det är nu du har möjlighet att påverka. Om 4 veckor är det för sent, för då är det för mycket som ska gå till tryck och sådana saker för att alla ska kunna få allting i rätt tid.
Så då är det väldigt mycket svårare att ändra i program och upplägg. Men nu har du chansen. Ta den! Jag heter Helene Åkerman. Jag stavar Helene med 5 bokstäver. Inga extra som inte hörs alltså. 5 bokstäver. Mitt namn stavas precis som det låter fast man tar bort ringen över Å:et. Och då får man helene.akerman@gemensamframtid.se. Finns också på hemsidan. Använd nu den kunskapen och låt mig få ta del av din kompetens i detta område. Jag är idel öra. Jag lovar inte att jag genomför alla förslag, men jag lovar att jag ska ta dem under mycket, mycket allvarsamt övervägande. Innan jag lämnar ifrån mig den här mikrofonen så vill jag också presentera lite mer om vi som är anställda, hur vi jobbar med konferensen. Jag har då, som ni möjligen har förstått, ansvar för de delarna som rör förhandlingarna och påverkanstorg är en del av förhandlingarna, så det finns också på mitt bord så att säga. Allt det andra kring logistik, kring organisation, kring seminarier, kring allt annat som inte är förhandlingar är konferenssamordnaren som har ansvar för, och jag vill ge er ett ansikte på honom. Han heter Mikael Karlsson och han sitter här nere. Så honom får man också jättegärna prata med. Även hans mailadress hittar man på hemsidan. Konferensen är vår. Men vi måste hjälpas åt för att den ska bli vår. Ta chansen. Gör din röst hörd. Välkomna till Karlstad i maj. Distriktsföreståndare är ett välkänt begrepp i bildarsamfunden. Mandat och uppgifter har sett olika ut. Gemensam framtid kommer att få regionala kyrkoledare. Varje församling har varit inbjuden att nominera. Pastorer och diakoner har varit inbjudna att skicka intresseanmälningar. Vi har ungefär 110 dokument ifrån församlingar, några enskilda hade också nominerat. Vi hade 8 intresseanmälningar sammanlagt. Till en början var det 45 personer på en lista som var nominerade eller själva hade anmält intresse. Idag ser det ut så att det är 28 personer på den här listan. 28 personer som senast förra veckan skickade in ett CV-formulär med bakgrund, utbildning och annat, men också visioner och drömmar och tankar inför ett eventuellt nytt uppdrag i gemensam framtid. Vi har genomfört 7 stycken regionala rådslag med referensgrupper i regionerna där 6 eller 7 representanter från församlingar har mötts för att ge synpunkter och input i det här. Så finns det då en nationell styrgrupp som koordinerar det här jobbet där Ida Hennedal är med från Ekumenia, Margareta Smedberg Andersson och jag från Gemensam framtid och Andreas Möller och Gunilla Andersson från kyrkostyrelsen. Och vi har nu, eller så småningom, det utmanande uppdraget att välja ut ett antal personer som vi vill intervjua och samtala med inför de här nya tjänsterna som regionala kyrkoledare. Och sen kommer vi att lägga ett förslag till kyrkostyrelsen som i sin tur lägger ett förslag till konferensen i Karlstad. Som vi hoppas kan välja på 4-årsmandat 7 stycken nya regionala kyrkoledare. Så när du ber för gemensam framtid och när du ber för ekumenia och när du ber för framtiden i vårt sammanhang, ber gärna också för den här processen. Den innehåller sina utmaningar. Bildarsamfunden har hanterat liknande frågor lite då och då. En distriktsföreståndare har slutat eller gått i pension eller ersatts på annat vis. Nu är det liksom hela paketet på en enda gång. Konferensen 2013.
Om regionerna ska nu Johan Arrhenius säga lite mer, men medan han kommer fram en pålysning till om att Vision Ekumenia, ekumeniska sektion GF, det var svårt det där. Vision Ekumeniska sektion GF har årsmöte här i den här lokalen klockan 13.30. Vad bra. Det var ju en del Olle sa som gör att jag slipper säga det, så då har jag ju mycket mer gott om tid. Jag fick tiden som blev över, fick jag reda på. Och den tiden som blev över är redan över, så att säga. Jag ska försöka fatta mig någorlunda kort. Jag heter Johan Arrhenius och har den stora glädjen att jobba med regionfrågan på 75% sammantaget. Tillsammans med 7 stycken regionala processledare, varav i alla fall 6 har varit på konferensen. Många är distriktsföreståndare i Missionskyrkan, eller jobbar på distrikt i Missionskyrkan, och en man är distriktsföreståndare i Baptistsamfundet. Kan ni, om ni är här inne, ställa er upp, så ser vi att vi är fler än bara jag som jobbar med detta rätt så mycket. Eller har de gått hem? Lennart Renefeldt står i alla fall längst bak där, han jobbar med Region Mitt, och Mikael Ivarsson här framme jobbar med Region Stockholm. Så är det, ni kan ge dem en applåd, och det får de andra 5 ta till sig också då. Bra! Vi har hittills haft 2 bildarmöten i Gävle och Örebro för de 2 regionerna. Och har i alla fall i Örebro stött på lyxproblemet att assietterna tog slut, för det var för många som kom. Så köket blev frustrerade. Och det får man ju säga är ett bra betyg till engagemanget ute i församlingarna. Region Nord, som är nu till helgen, har Claes Johansson som jobbar med det för att byta lokal. För att vi får inte plats i den kyrkan, så för 2 veckor sedan så fick han kolla med ett annat samfund och se om vi kunde låna deras kyrka istället. Och är nu över 170 pers förmodligen till det bildarmötet. Vilket motsvarar att vi skulle vara en, jag vet inte, en 1700 eller något när Region Väst har sitt. Det kanske inte känns jättetroligt, men det känns ändå utmanande och uppmuntrande. Så kan man säga. Nu drar vi igång igen. De 2 var i höstas, och sen är det den här helgen och de kommande 4 helgerna på det regionala bildarmötet. Åk jättegärna på dem och var med. Jag pluggar för tillfället avel vid sidan om det här, och genetik och sådär. Det är väldigt intressant på Lantbruksuniversitetet, och vi började med att läsa lite evolution, och för egen del så tror jag att skapelsen behöver vi ha med oss i botten för att förstå evolutionen. Vi behöver förstå varför för att sen kolla på hur, så att säga. Och så tittar jag på våran kyrka, och ibland så tror vi så mycket på skapelsen att vi tror att vi ska vara färdiga. Det går från mörker till ljus, och så bam, så är det klart. Och så läser man på universitetet om avel och så. Så är det inte riktigt i biologins värld. Och jag tror inte att det är så i Guds rike heller. Och i det som är gemensam framtid i ekumenia, så är det inte skapelse och punkt. Utan någon är med och skapar, och sen pågår den evolution som är gemensam framtid och ekumenia. Jag tror vi måste ha med oss det perspektivet när vi kollar även på regionerna. Kollar vi på en lokal församling, så har vi med oss det hela tiden. Men vi måste se det även i de strukturella frågorna. Det är ett pågående arbete där vi får fortsätta bidra så gott vi kan med det vi har till att göra det bättre och bättre hela tiden. Är ni med på kopplingen? Avelsarbetet pågår ju kontinuerligt på en mjölkgård för att förbättra både avkastning och anpassa, inte minst, djuren efter nya djurskyddsregler till exempel. Men också anpassa dem efter nya behov och så. Och det handlar inte om att man byter ut hela sin besättning eller byter ut allt man har gjort, utan man fortsätter att finslipa på det man har med sig från tidigare generationers arbete. Det kan vara bra att komma ihåg. För tillfället jobbas det med, utöver de här bildarmötena, organisationsfrågor som rör vem kommer vara chef för vem i den nya organisationen. Nationellt är det redan satt. Regionalt ska det förhoppningsvis sättas närmsta halvåret. Det är en jätteviktig del. Inte minst för att få till flödet mellan församling och den gemensamma rörelsen, och förening och den gemensamma rörelsen, så att allt det som temagrupperna pratar om också blir verklighet lokalt, eller också blir ett stöd och en inspiration lokalt. Då är regionerna en oerhört viktig del. För egen del så tror jag att regionerna är helt avgörande. Precis som distrikten i bildarsamfunden och i grundorganisationen för ekumenia har varit helt avgörande för att rörelsen ska kunna ge det lokala sammanhanget stöd och uppmuntran och inspiration, så kommer regionerna vara det. Hade jag inte trott det, hade jag inte jobbat med det jag håller på med. Och jag tror inte att de regionala processledarna hade jobbat med det heller. De lägger tid, jag lägger tid, för att vi tror att regionerna kommer vara oerhört viktiga i att jobba med det som är gemensam framtids övergripande mål, som lyder: gemensam framtid är en kyrka med fokus på den lokala församlingens förnyelse, utveckling och växt. Det är det vi pratar om hela tiden, på ett eller annat sätt, i temagrupper och på andra sätt. Den lokala församlingens förnyelse, utveckling och växt. Får vi till regionerna? Bra. Kan vi spinna vidare på det som distrikten har gjort?
och hitta ytterligare nya sätt att göra det bra, då kan det här bli hur bra som helst. Det är det regionerna handlar om. Och det handlar inte om att vi kommer bli klara. Det handlar om att vi kommer igång och kommer fortsätta bli mer och mer klara hela tiden. Kontaktuppgifter till mig och till de regionala processledarna finns på Gemensam Framtids hemsida. Ekumenia bara länkar dit så att vi ska kunna ha kommunikationen på samma ställe för att göra det enkelt. Så ligger allt på gemensamframtid.se och så klickar jag vidare där. Så finns både jag och de andra 7. Ta kontakt med oss. Det är enklare att få svar på sina frågor om man ställer frågorna. Tack för mig. Så är vi då på väg att avsluta den här samlingen. Jag får ibland frågan, vad är gemensam framtid för en slags kyrka? Och min hälsning till er idag, så här en kvart före lunchen, det är att jag tycker att man kan veta en del om gemensam framtid genom att se på dess konferenser. Ungefär som man kan veta en del om en person genom att titta på dens bokhylla. Jag tänker på att i vårt sammanhang så har Shane Claiborne talat till oss i Göteborg. Jag tänker på Jim Wallis som kom och inspirerade det här sammanhanget. Jag tänker på våra kontakter i Skottland som handlar om en kyrka utan väggar. Jag tänker på en kyrka som erbjuder Alfa. Jag tänker på våra kontakter i USA. Där det är väldigt tydligt att evangelisation och rättvisefrågor går hand i hand. De här konferenserna, det här innehållet, de här markörerna säger mig att gemensam framtid vill vara en kyrka som räcker hela evangeliet till Sveriges folk och ut över världen. Jag ska ge er 3 storord som på något sätt sammanfattar det här. Det första storordet är skapelse. Vi tror på en Gud som skapar. När vi möter människor eller svåra sammanhang eller var vi än befinner oss, så är Gud där för oss. Kristus är hos den människa som vi kommer till. Även om den människan inte har den blekaste aning om det. Skapelse är ett viktigt ord i gemensam framtid. Det andra storordet är nåd. Det går inte att klara sig utan Guds nåd. Därför att det vi har fått vill vi ge vidare. Det sista, det tredje storordet är helgelse. Helgelse är den process som syftar till att göra oss allt mera lika Kristus. I gemensam framtid är helgelse en process som inte bara handlar om Gud, utan att Gud och människa samverkar i detta. Att vi ska bli allt mera lika Kristus. Detta är några tankar, en liten hälsning, en liten bild som jag bär med mig och som säkert kommer att växa och förändras av vad gemensam framtid är för en slags kyrka. Jag är oerhört tacksam för de här dagarna. Jag är tacksam för allt jag har fått lyssna till. Jag är tacksam för alla möten som har blivit som jag inte tänkte mig eller trodde. Möten i korridorer och möten
där man har suttit alldeles för sent eller där man har simmat bredvid någon eller sådär. Fantastiska dagar som har gett väldigt mycket. I gudstjänster, i sång, musik, på så många olika sätt, på så många olika vis. Och det här är någonting, nu har vi liksom tankat på i inledningen av det här nya året. Och vi får så småningom idag skiljas åt och vi får tänka tillbaka på de här dagarna också. Och lite grann tänka på hur det var, hur det kändes. För så här som det är nu när vi möts tillsammans så är det ju väldigt sällan i våra församlingar. Vi är inte så många kanske, eller vi har inte alla de här resurserna. I alla fall inte alla av oss. Men vi får också tänka tillbaka och veta att vi hör samman, vi hänger ihop. Vi får komma ihåg hur det var varandra, inte vårt hjärta, när vi möttes där. Och så får vi minnas det. Och så får vi också minnas, och jag skulle vilja vädja till det, att ha lite tålamod. Vi är som kyrka väldigt mycket i starten av att vara kyrka. Vi har gjort en stor grej av att vi faktiskt bildar någonting nytt. Det är inte tre samfund som går samman, utan vi gör någonting nytt. Och det måste få ta lite tid. Men det som vi redan nu vet, det som vi redan nu kan slå fast, det är att vi är en kyrka som är väldigt bred, som rymmer väldigt mycket. Och vi vet att det, just det faktum, är vår styrka. Och kanske också i någon mån gör det att vi blir extra berättigade som ekumenisk rörelse, som ekumenisk kyrka. Och det är, känns väldigt skönt att kunna tänka så. Men det gör också att vi behöver öva oss i tillit. Tillit gentemot varandra. Där vi litar på att vi har någonting gemensamt som vi står på. Vi har en kallelse, vi har en sändning. Och vi har också en teologisk grund som vi antagit. Och den kan vi se lite olika på. Metodisterna tycker att den är alldeles för liten och tunn. Det borde vara minst 3-4 böcker. Det finns säkert någon baptist som tycker att den är alldeles för lång. Och liksom det är allt som inte får plats på baksidan med frimärke är onödigt. Och så finns det kanske någon missionare som tänker att den kan vara hur lång eller kort som helst. Vi gör som vi vill ändå. Men det är vår grund. Och det är någonting som vi står på tillsammans. Och vi behöver öva oss i tilliten till varandra, i att vi delar en vision. Vi delar en vision för vårt land, för det folk som finns här, men också för vår värld, för hela vår värld. Där vi vill vara med och sätta axeln tillsammans med andra samfund och andra kyrkor och andra organisationer för att förvandla, för att förvandlas och för att förändra. Och vi kommer inte gilla allt, men vi kommer gilla en hel del. Men så ser det ut. Och vi får respektera att vi är olika, att vi har en bredd. Men vi måste våga lita på att vi står på precis samma grund. Och nu när vi strax skiljs åt, så skiljs vi och vi går i helig andes kraft. I en tydlig sändning till vår värld. Vi går för Guds skull, vi går för människors skull. Och vi får tro på Gud som sänder oss. För Gud tror på oss. Och det är så stort. Och det delar vi tillsammans som kyrka. Vi ska be tillsammans en stund nu. Och nu får vi be för de som sitter runt omkring. Så vi får be för församlingen där hemma. Och alldeles extra ber vi för alla medarbetare. Diakoner, pastorer, ungdomsledare och musiker. Allt för det som inte har varit här de här dagarna. Och det blir det bön en stund. Vi kommer till dig, treenige Gud. Du som skapat allt. Du som håller allt i din hand, du som
vet vad vi känner och tänker, du som ser de stora bilderna och du som ser allt det som är litet. Vi kommer till dig och vi ber, Herre, sänd oss, förnya oss i vår kallelse, rusta oss för tjänst i din kyrka. Herre, tack att du hör oss när vi ber för varandra, vi som finns i detta rum. Så vill vi inför dig, Gud, lyfta alla församlingar, alla medlemmar, alla dina barn som har mött dig, som har sagt att man vill tjäna dig och varandra och omvärlden tillsammans i en församling. Här just nu. Vi ber, Herre, att du ska vara tydlig med din välsignelse, med din närvaro hos dem just nu, i dagar som kommer. Vi ber, Herre, att du ska lyfta, att du ska bära, att du ska ge kraft, att du ska förnya så som bara du kan. Ber vi också för våra systrar och bröder i andra samfund och kyrkor i vårt land, men också över hela vår värld. Vi ber för din kropp på vår jord. Särskilt för barn och unga. Vi ber särskilt för Ekumenias viktiga arbete. Vi ber för alla ledare. Vi ber för alla barn som möter någon som ser dem, som leder dem. Och tackar vi och prisar dig, Jesus Kristus, att du är kyrkans huvud, att det är dig vi får tjäna, att det är dig vi får följa, och att dit vi går, dit du sänder oss, där har du varit och där är du, där möter du oss, där leder du oss och där bär du oss. Och vi ber om din välsignelseskraft, och vi ber om din goda heliga ande för våra liv och för våra tjänster, för våra familjer, för våra sammanhang. Tack, Herre, att du är här överallt. Att du vill leda oss vidare. Vi ber för gemensam framtid. Vi ber för din kyrka. Och vi lägger oss själva, allt vad vi är, allt vad vi har, i dina nådefulla och nåderika händer. Och vi ber, Herre, att du ska hålla oss i din hand. Att du ska bevara oss till ditt eviga rike. Vi ber i Jesu namn. Då är den här delen slut. Vi möts igen alltså till års... Ja, det där Olle sa. Och ni som åker vidare nu, jag vet att en del har ju redan åkt och en del är på väg. Vi möts igen och
Vi håller såklart kontakten. Allt gott och Gud välsigne dig.